Barns behov av stöd och hjälp är stort på grund av pandemin, klimatkrisen, krig och konflikter. Barn i alla länder, BIAL, är med och bygger varma och trygga gemenskaper för barn över världen. Kapnis barncenter i Irak möter barn och familjer som återvänt efter att de tvingats fly. Här får barnen en trygg plats där de kan bearbeta sina upplevelser, skapa och leka tillsammans. I Mellanöstern diskrimineras barn med funktionshinder. Set 7 Kids program City of Stars är det enda tv-programmet som inkluderar barn med funktionshinder och ökar medvetenheten om deras lika rättigheter. De kommer med hopp. Tillsammans med Hope for Children in Ethiopia är vi med och bryter fattigdomscirkeln för familjer som lever i utsatthet. Barn får mat och utbildning och föräldrar kan arbeta. Det ger ett bättre liv för hela familjer. I Tanzania arbetar BIALs missionär Nora med att utveckla söndagsskolan till en trygg plats där barn blir sedda och bemötta med respekt. Söndagsskolor är en viktig gemenskap där barn får höra om Jesus och växa i lärjungaskap. Tack för din gåva till BIAL. Den ger barn möjlighet till livsviktiga gemenskaper.